Vi ber. Ja, kära Herre och Frälsare, tack att vi har fått samlas för att få höra ditt ord. Och vi ber om det som Gunnar nämnde här, om att öppna de öron och öppna de hjärtan. Ja, Herre, ger du allt det vi behöver för att höra och det jag behöver för att tala. Sänd din heliga ande med ditt ord. Amen. Vi ska läsa från Titus 2 och 11 till 14. I Jesu namn. Ty Guds nåd har uppenbarats till frälsning för alla människor. Den fostrar oss att säga nej till ogedaktighet och världsliga begär och att leva anständigt, rättfärdigt och gudfruktigt i den tid som nu är, medan vi väntar på det saliga hoppet att vår store Gud och frälsare Jesus Kristus ska träda fram i härlighet. Han har offrat sig själv för oss för att friköpa oss från all laglöshet och rena åt sig ett egendomsfolk som är uppfyllt av iver att göra goda gärningar. Amen. Guds ord, det talar om ett saligt hopp. Vi människor kan ju hoppas på många olika saker. Och då är hoppet inget säkert. Till exempel om vi är sena och så säger vi jag hoppas att jag hinner bussen i alla fall. Då är det inte säkert att det kommer gå. Det är något tveksamt. Man kan inte så noga veta om det ska gå eller inte. Och så talar några också om det saliga hoppet. Man kan inte noga veta. Har jag gjort det Gud kräver? Gud som säger du skall och du ska inte. Har jag följt Guds heliga lag som man kräver? Har jag gjort nog? Kan jag hoppas att Gud förlåter det sista som jag inte klarar? Så trälar många under lagens ok. Eller man kanske är uppvuxen i en mer evangelisk församling. Och så strävar man istället med, håller min tro måttet. Håller min tro. Och det är egentligen också en träldom under lagen. Man trälar med att få till sin tro och sin omvändelse, det kretsar kring mig. Det kretsar kring mig, men på ett litet annat sätt än den som söker bli rättfärdig genom gärningar. Det var en predikant som ställde frågan i en församling. Vad ska vi bygga vår salighet på? På tron? På gärningarna? Eller på någonting annat. Och så fick de räcka upp handen. Vad ska vi bygga på till salighet? Och så räckte alla upp handen på tron. Och så sa predikanten. Ja, jag var rädd för det, sa han. Jag var rädd för det. Det ligger nämligen i någonting annat. Vi ska bygga vår salighet på Jesus Kristus. Och tro, det är inte att tro att du tror. Men barnsligt och klänga dig fast vid Guds ord. För din tro, den håller inte måttet. Men Herren Jesus Kristus, han håller. Tron, det är som en enkel ring bara. Tänk att du hittar en ståltråd som har ramlat av från en gärdsgård. Då kan du ta den tråden och böja till den. Och så kan du hålla fast en dyrbar ädelsten. Ringen. Det är ingenting, men tron. Men Jesus är allt. Det är att tro med hopp emot hopp som Abraham. När Guds lag predikas så händer en av två ting. Lagen ger människan ingen ro intill dess att hon ett
står som en förtvivlad, förtappad syndare som bara måste gripa om nåden i Kristus. Eller två, att man prutar ner på Guds lag, att man sänker ribban och så blir man en farisé. Men lagens avsikt, det är att ställa dig i den ställning att du får en tillstoppad mun. Inte ställa dig from och värd i himlen. Det är ingen himlastege. Men det visar dig att du behöver bli frälst av nåd alena. För Moses, han är aldrig någon tröstare. När lagen är fördömer alltid. Och när lagen predikas och du inte blir dömd, utan tänker, ja men jag är ju en god och skötsam kristen. Ja, då har du ännu inte sett det du behöver se. Då är du ännu blind. Då ser du inte heller att du behöver en frälsare. En verklig frälsare. Syndares frälsare. Men hur skulle du kunna se det utan att lagen visar vem du är i dig själv? När lagen visar att den kräver allt. Inte bara till det yttre, men av hela din kraft, av hela ditt hjärta och av all din själ. Ja, ni ska vara fullkomliga, liksom Herren är Gud, är fullkomlig. I teorin är det kanske lätt. Ni har läst det flera gånger, hört det flera gånger. Men i vardagen, att hålla fast vid att i mina bästa stunder, såväl som mina sämsta stunder, så har jag samma nåd genom tron på Jesus. För nåden, den bygger inte på mig. Den bygger på honom. Men tyvärr så har ju människan så lätt att lära. Hon lär sig att inga goda gärningar kan frälsa mig. Och inga synder kan fördöma mig. Det är ju sant. Det är gott och tröstefullt. Men så drar man den slutsatsen av lagen. Att lagen, den har vi ingenting att göra med. Vi är ju evangeliska kristna. Vi har ju evangeliets frihet. Man vill bli fri i Guds straff. Men man vill inte vara fri själva synden. Man vill vandra med Jesus i ena handen och djävulen i den andra. Men nu ska vi inte tro att djävulen kommer i sin rätta skepnad. När han kommer som en ljusets ängel, står det. Och för att tycka att synden, den är ingenting. Den är lätt som en fjäder och ljuvlig som en blomma. Ja, den är inte alls farlig och inte alls tung att bära på samvetet. Vakta dig då. Du är på fel väg. För nådasinnet, det kan inte passa mitt liv i laglöshet. Det som vi sjöng i sången. Mange skönner ej dessvärre på en kärlighet så stor. Fritt i följer syndens röst. Däcker sig bak nådens tröst. Vill av Kristus inte lära och dog sanne kristne värre. Men du, glöm inte nåden. Glöm inte att du är köpt fri med Jesu dyrbara blod. Till ett liv med honom och inte till ett liv under synden. Vi läste att Guds nåd uppfostrar oss och säger nej till ogelaktighet och världsliga begär. Det är nåden som gör det. Det är Guds nåd som uppfostrar oss. Du kanske har hört om den ovilliga slaven. Han var så besvärlig för sina herrar. Och så blev han såld på en slavmarknad. Och han sa det att den som köper mig, han ska inte få det lätt. Och så blev han såld, slaven, där. Och så var det, stod han där och väntade och tänkte, nu ska vi se vem som ska göra sig till herre över mig. Men det var ingen som kom. Och så
fick han så höra när han började fråga. Jo, det var han där borta som har köpt dig. Och så gick han fram till honom. Och så fick han höra att jag köpte dig för att du skulle få bli fri. Och han tänkte just säga till honom att du ska minsann inte få det något lätt. Men en sån herre, sa han, vill jag tjäna hela mitt liv. Så är det att vara köpt fri med Jesu dyra blod. Inte ovilligt tjäna, inte med piskan över sig, inte av rädsla för helvetet, men för att blodet har renat mig. Han har köpt mig fri. Han har förlossat, förvärvat och vunnit mig. Förtappad och fördömda människa, ifrån alla synder, ifrån dödens och djävulens våld. För att jag ska vara hans egen, liva och leva under honom och tjäna honom i evig rättfärdighet, oskuld och salighet. Medan vi väntar på det saliga hoppet att vår store Gud och frälsare Jesus Kristus ska träda fram i härlighet. Blicken på målet. Som Jobb säger, jag själv ska få skåda honom. Med egna ögon ska jag se honom, inte med någon annans. Därefter längtar jag i mitt innersta. Det berättas om Luthers medarbetare Melanchthon, att de skulle skriva upp en lista över vad de liksom önskade allra mest. Och många skrev många saker på vad de önskade. Men Langton, han skrev en sak: och få se Gud. Han hade blicken på målet. Och stå där i himmelen. Och få se han som köpte mig fri. Få se min frälsare. Med såren i händerna och i sidan. Han som betalade för mig. Vi hoppas på många saker. Vi hoppas att det ska lyckas med den utbildning vi ska gå. Vi kanske hoppas att vi ska få gifta oss med den eller den. Vi hoppas på det ena eller andra. Och det kan man få göra. Men det saliga hoppet. Och ha blicken fäst på Jesus, på målet. I Hebreerbrevet står det: låt oss ha blicken fäst vid Jesus, trons upphovsman och fullkomnare, som istället för den glädje som låg framför honom utstod korsets lidande utan att bry sig om skammen, och som nu sitter på högra sidan av Guds tron. Tänk på honom som måste uthärda sådan fiendskap från syndare. Annars tröttnar ni och tappar modet. Jag tror att det är många modlösa kristna idag. Vi vänder blicken inte mot Guds nåd och säger: jag är frälst och fri. Jag får vara ett Guds barn. Tänk en sån nåd. Kongebarn höje. Så lätt att vi vänder blicken inåt och så ser vi synden och eländigheten och alla försummelserna. Och det kan man behöva göra ibland. Men det är så lätt att vi fäster blicken där. Som Israels barn i öknen, när ormarna kom, så skulle de fästa blicken på kopparormen. Men hade de inte sett ormarna, då hade de inte ropat till Gud. Då hade de inte fäst blicken på ormen heller. Om de inte trodde att det var någon fara för dem. Så behöver vi allt Guds ord
Se på Jesus. Tänk om hoppet hade byggts på gärningarna. Då skulle det vara osäkert. Gärningarna kan inte ge samvetet en sann frid. Men då tänker en del, ja men då är det ju ingen vits. Varför ska jag göra goda gärningar? Om det inte förtjänar mig himlen. Vad ska jag då med goda gärningar till? Då kan jag ju be på kvällen, gode Gud, förlåt mig alla mina synder. Och så lever jag precis som jag vill. Så anklagade man Paulus på sin tid. Vi hör det också idag. Men vi kan svara till dem som säger så. Det är de rättfärdiga som är lovad evigt liv. De som lever efter köttet kan varken behålla tron eller rättfärdigheten. Vi har blivit rättfärdiggjorda för att vi ska börja göra det goda. För att vi ska följa Guds lag. Inte för att bli frälsta, men för att vi är det. Och inte på nytt vill fångas in av dödens makter. Den helige ande kommer med liv, med nya gärningar, nya känslor, Guds fruktan, kärlek till Gud och avsky för det onda. Har du märket någonsinne att ett ljus är tänt där inne? Eller är kristendomen, din kristendom, är den just din kristendom? Har du kött till din arm? Eller är du ett nådebarn? Vi är födda på nytt av den helige ande. Till ett nytt liv. Till goda gärningar. Men också till prövningar och faror. För att vi ska bli mest och mer förvissade om att Gud för Kristi skull vakar över oss, förlåter oss och bönhör oss och bara nåd. Och det lär vi inte utan genom mycket andlig kamp. Vi kan tänka på dem som har fått betyda mycket i Guds rike. De har också fått haft stor nöd för egen del. Stor nöd. Och då har de också fått en stor frälsare. Den som har fått mycket förlåtet älskar mycket. Så kan samvetet föra oss till förtvivlan. Den visar oss gamla synder. Den visar oss nya synder. Den visar oss naturens orenhet. Och skuldbrevet, det utplånas inte utan en stor strid i hjärtat. Och det är svårt att tro. Ja, det är mycket svårt att tro. För människor är det omöjligt. Men för Gud är ingenting omöjligt. Men att bli på nytt född, det är att få se Herrens härlighet liksom i en spegel. Vi förvandlas till en och samma bild. Och så ser du. Jag har ju fått rena vita kläder. Inte kan jag smutsa ner mig bland svinmaten och leran. Nej. Den på nytt födde säger med Josef, hur skulle jag kunna göra så mycket ont och synda emot Gud? Det är det nya sinnet. Hur skulle jag kunna synda emot Gud? Men strälsinnet, det tänker så länge ingen annan ser.
så är det ingen fara. Eller så har man nåden som en sovkudde i synden. Och så tänker man, det är ingen fara. Men Josef, han säger, hur skulle jag kunna göra så mycket ont och synda mot Gud? Han som har köpt mig med sitt blod, så ovärdig jag var. Det är när vi mister blicken på Jesus som vi tröttnar och mister modet. Vi kan inte se på Jesus i frestelsens stund och synda. Men den när du mister blicken. Det står om Eva i Edens lustgård. Hon såg nu att trädet var gott att äta av. Så fick hon blicken riktad från Guds ord och till trädet, och så kom fallet. Det är som när David går på taket. De andra hade dragit ut i striden. Och så såg han på Batseba. Och så kallade han på henne. Och så låg han med henne. Han miste blicken av målet. Petrus skriver också om varför man ska göra goda gärningar. För att vi ska göra ett kall och utkårelse fast. Vi kan slå upp andra Petrus brevet 1 och läsa vers 5-10. Vi kan ta med från vers 3. Till allt som hör till liv och Guds fruktan har hans gudomliga makt skänkt oss genom kunskapen om honom, som har kallat oss genom sin härlighet och ära. Genom dem har han gett oss sina dyrbara och mycket stora löften, för att ni i kraft av dem ska få del av gudomlig natur, sedan ni kommit undan det fördärv som på grund av begären finns i världen. Och så kommer fortsättningen. När vi köpt fri. Vi har fått allt. Vi har skänkt oss allt. Och så står det. Gör därför allt ni kan. För att er tro visar dygd. I dygden insikt. I insikten självbehärskning. I självbehärskningen uthållighet. I uthålligheten Guds fruktan. I Guds fruktan broderlig kärlek. Och i kärleken till bröderna. Kärlek till alla människor. Ty om allt detta finns hos er och växer till, blir ni inte overksamma eller utan frukt när det gäller kunskapen om vår Herre Jesus Kristus. Men den som saknar detta är närsynt, ja blind, eftersom han har glömt att han blev renad från sina tidiga synder. Han har mist blicken från målet. Var desto ivrigare, mina bröder, att göra er kallelse och utkårelse fast. Gör ni det ska ni aldrig någonsin snubbla och falla. Lev som en kristen. För att ett kall och utkårelse ska vara fast. Ja, det är en livsbetingelse för en kristen att leva som en kristen. Det är som för en fisk att leva i vatten. Du kan inte ta upp den på land. Du kan inte kasta den i elden och den fortsätter att leva. Där tron förblir inte dem som lever ett syndigt liv. Det kan vi se på Simson. Till slut så vek den helige ande ifrån honom. Han kastade ifrån sig omvändelsen. Och la sig till ro i Delilas knä. Men det är inte så att tron
Den griper rättfärdigheten och frälsningen bara till en början. Och så därefter så är det slut med tron. Då är jag tron över stafettpinnen till gärningarna. För att gärningarna ska bevara människan till rättfärdighet och frälsning. Nej. Löftet om rättfärdighet, löftet om salighet. Det gäller inte bara genom att ta sig emot, men också för att bli bevarad. Tron ger oss inte bara tillgång till nåden, men vi står i nåden. Där kan vi berömma oss i hoppet om Guds härlighet. Du vill säga skriften är sett i begynnelsen, mitten och änden i tron alena. I tron på Jesus Kristus. Genom vantro blir de avbrutna, men du står fast genom din tro. I tron, och ni blir i tron grundfästa och fasta och inte låter er rubba från hoppet som evangeliet ger. Då vinner ni fram till slutet, till målet för er tro, själens frälsning. Amen. Herre, skriv du dessa ord i våra hjärtan. Att vi inte blir glömska hörare, utan ordets görare. Så att vi inte liknar de som byggde sitt hus på sanden. Som hörde ordet, men inte gjorde efter det. Men Herre, bevara oss också från och tänka att det är nu mig det gäller. När det är upp till mig. Att vi får ha blicken fäst vid dig. Som ett träd som är planterat vid rinnande bäckar. Och så ska det bära sin frukt vid rätt tid. Amen.